Hallå där! Men hallå där! Nu har vi kommit till ett jätteroligt garn. Det är Cecilia och det här var jätteroligt. Det hittade vi på en garnmässa vi var på. Precis. Mm. Och det är, får man ta av henne och visa hur det göra. Det är ett nystan som är i flera olika, jag vet inte om det syns, material. Vi har mönster till just den här sjalen också, mm, som vi hjälper till med. Så att man får det till sig. Så man ser att det är flera olika färgställningar och material. Den här är jättefin. Och det blir så där bara, ja, att nystan helt av sig själv. Ja. Ingenting man måste byta tråd eller någonting. Mm. Och då man ser det här nystanet som är den som hon har på sig då. Mm. Så ser man att det är ett sånt här stort nystan. Och då kan man göra en sån här sjal. Jag var lite nyfiken själv att göra den här ledden. Men jag har inte kommit med för. Men det hade jag tyckt var lite spännande. Ja. Och i det här är även lite grann mohair, så det är väldigt som gossigt, ja, kan man säga. Och det finns i, ja, orangea, beige, gröna, lila, blåa och petroltoner kan man säga. Och svartgrått finns också. Mm. Tack för det.